Den sitter här någonstans. Ja. Är det den där då? Nej, den sitter väl inte någonstans. Den sitter inte någonstans. Är den där tung? Nej. Då lägger jag den här då, Christer. Ja, vi kanske ska lägga den upp i spåret. Har du ingen plan? Ja. Vad ska du göra det för? Ja, jag får laga min båt. Ja. Har du filmat den där? Ja.